sista chansen nu för Elfsborg. Lundevall med sig Djebali. Djebali utmanar. Djebali skjuter! Men vilken räddning från Karlgren i de absoluta slutsekunderna. Och det gör att AIK går till pausvila i ledning. Men oj, så nära det var här i slutet. Ja, det är återigen Lundevall och Djebali som är de två organisatörerna när det gäller offensiva spelet. Och bra samspel. Djebali går runt och får bollen, utmanar och slår till ett bra skott. Och Patrik Karlgren med en utmärkt räddning. En tvåmålsskytt har vi nu ner hos